Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Glimt Värmland träffade landshövding Kenneth Johansson på residenset några dagar före jul. Eftersom han avslutar sitt uppdrag vid årsskiftet så ville vi ta tillfället i akt att göra en längre intervju för att summera de dryga 6 åren som Kenneth Johansson har varit chef för Länsstyrelsen i Värmland. Då ska ni känna er välkomna till residenset i Karlstad och vår intervju med Kenneth Johansson, landshövding. Trevligt att komma hit. Tack så mycket. Kliv upp för trapporna här och det är lite klassiska vingslag som kommer emot er. Ja, residenset är ju fantastiskt vackert och det byggdes 1871 efter den stora branden 1865. Och här är det fyllt med aktiviteter. Under förra året så hade jag 2000 gäster här och det är lika många i år. Och det har varit lite av min ambition att öppna upp och göra residenset tillgängligt. För det här är ju verkligen skattebetalarnas hus och det vill jag att det ska leva upp till. Jag själv har aldrig varit här förut. Jag är född på Kommersgatan, kilometer bort. Men jag har sett utifrån. Och sen har man en telefon som hänger där borta och det blir lite grann. Då ringer du ner där och frågar efter en kaffe och 2 kanelbullar eller hur är det? Kanske inte riktigt, men däremot så har vi har en husfru som är anställd på residenset. Och det är mycket aktiviteter. Som jag sa. Och när vi har middagsgäster och bjuder på lunch och mat och så, då tar vi in ibland en kock per timme. Och all mat som vi bjuder på residenset, det är till 99% värmländska råvaror. Och den tillagas här i vårt kök på residenset. Kocken ska ha närkontakt med gästen. Det är min policy. Har du någon favoritmat här som kommer från Värmland eller? Ja, det finns. Värmlandskorv? Ja, värmlandskorv har jag till och med varit med och provat och gjort och det är jättegott. Men måtte och fläsk är ju, om man äter den i begränsad omfattning, så är det ju fantastiskt gott. Men jag har också lärt mig att äter man för mycket, då sover man gott på eftermiddagen. Du kommer från Dalarna, Avesta och Värmland. Hur mycket hade du varit i Värmland innan du tillträdde då, 2012? Ja, jag hade ju besökt Värmland som turist och på en del möten och pratat på en del konferenser. Så tillvida så hade jag varit i Värmland. Men jag har ju inte kunnat så mycket som jag nu under de här dryga 6 åren har fått lärt mig. Jag har fått lärt mig att det är verkligen naturens, kulturens, skrönornas och berättarnas landskap. Jag tycker Värmland lever upp till det. Fantastisk natur med allt ifrån Vänerns stränder till det öppna odlingslandskapet och i norr också fjällbygder. Finns det ju otroligt häftig kulturutbud. Det traditionella, Selma Lagerlöf, Ferlin, Fröding, många fler. Men också det nya häftiga med Lerin, Värmlands museum, opera, Västern och teater. Jag kan göra listan lång. Så det är ju häftigt och att ni är berättare och att ni kan prata och ge historier. Och att ni gör det på en härlig dialekt, det är ju jättetrevligt tycker jag. Mm. Vi pratade före, du och jag, att det är ju ett skogslän det här också, så att det är ju lite speciellt på det sättet också. Ja, 75% av Värmlands yta är skog. Och det ser vi ju, att det gröna guldet betyder ju jättemycket. Ifrån exportinkomster för landet. Men också för industrin. En del tror att Värmland är någon form av, vad var det förstås på han sa, ett skräplän. Fullständigt fel.
Norra Europas största industriinvestering pågår just nu i Grums och gruven som bygger nu sin nya kartongfabrik. Men det är också mycket annat. Det är Valmet, det är på stålsidan Uddeholm. Ja, det är så mycket som händer, och det som nästan glädjer mig mest, det är att det också finns mycket småföretag, egenföretagare, entreprenörer som är de som anställer de nya medarbetarna framöver. Så vi är ett starkt län. Vi har en högkonjunktur just nu. Vi vet var det finns utmaningar, och det är framförallt att få fram personal. Att ha tillgång till personal framöver, det är en utmaning att klara. Men jag är positiv, och Värmland är möjligheternas län. Det tycker jag har lärt mig. Mm. Du kom hit 2012 och såg ut över Värmland här. Vart börjar man, och vad börjar du titta på, eller hur tänkte du? Ja, det viktigaste för mig är dock människorna. Enskilda människor av kött och blod som gör Värmland. Och att få vara ute och möta enskilda och se vad de betyder. Ta bara när vi under en kort tid tog emot 10 000 flyktingar. När man satte sig på bussen ifrån Malmö och inte visste vart i Värmland man skulle, utan det fick lösa sig under tiden. På kort tid så ordnade vi tak över huvudet för så många människor. Kommunerna gjorde bra insatser. Vi från länsstyrelsen gjorde viktiga insatser. Men det allra viktigaste var den utsträckta handen ifrån värmlänningarna. Jag blir rörd när jag tänker på så många enskilda som gjorde så fina insatser. Och nu är vi steg två. Nu handlar det om integration. Att vi ska inse att vi har behov utav våra nya värmlänningar. Att de bidrar. Och det har varit och är ett viktigt synsätt och sätt att jobba för mig. Mm. Sex år här då, som du från 2012 till nu då. Vad är det som, för det händer ju saker, det är ju förändringar och nyheter och modernitet. Vad tycker du, hur har det förändrats länet under de här sex åren? Nej, vi har ju haft en högkonjunktur och har fortfarande. Det har gått bra för Värmland. Det har utvecklats på ett positivt sätt. Vi har en sysselsättningsnivå som inte har varit bättre på länge. Och vi har ju Karlstad med omnejd som har en mycket god utväxling. Vi har närheten till Norge och västra delarna utav vårt län som också har mycket god utbildning. Pendlingen till Norge betyder väldigt, väldigt mycket åt båda håll. Och handeln förstås. Vi har från länsstyrelsen ett kontor på gränsen i Morokulien. Morokulien. Stiftat av Hylands hörna en gång i tiden. Ja, det var mamma en gång i tiden. Många år sedan. Ja. Tidigt 70-talet. Just det. Och det ser vi att efterfrågan, både från enskilda och företag, på insatser för att underlätta handeln, bara ökar. Och det här är positivt naturligtvis. Vi har Branäs i norr, och ja, det finns många goda exempel. Men vi har också en fortsatt urbanisering. Vi har områden som tappar. Och för mig, som är en stolt lantis sedan barnsben, så vill jag ju så gärna vara med och medverka att det ska lysa i fönstren runt om i hela Värmland. Moderna landsbygden, bredband, service, lanthandeln, macken. Att vi ska ha vägar att åka på. Tror det är jätteviktigt, så att alla får vara med och bidra. Det är en kamp som måste fortsätta. Absolut. Och vi ska inte glömma att det är landsbygden som ju är en stor resurs. Därifrån kommer vattnet, vattenkraften.
Därifrån kommer skogen, malmen och det som vi lever gott på. Det kommer ifrån stora delar utav landsbygden. Så de bidrar. Och dessutom finns det en kreativitet och en gemenskap som betyder mycket. När man i byn samlas kring bygdegården och löser frågor i gemensam samfällighet, det tycker jag är styrkor som vi ska ta tillvara på. Vi pratade lite för här och värmlänningar, det är ju västra Värmland och i norra Värmland och östra. Det är lite olika sätt att se på saker och det, var sak har ju varje ställe i sin charm. Så är det. När varit ute och absolut, runt. Det är stor skillnad. Det är kulturskillnader, ganska stora också. Orter som slutar på fors, Hagfors, Storfors, Munkfors som har kanske mer industriell. Degerfors också. Som har mera industriell bakgrund. Troligt viktiga områden, men ofta i omvandling. Och det är också en utgångspunkt att ha med. Och så alla orter i Värmland är lika viktiga. Det gäller bara att ge förutsättningar och likvärdiga förutsättningar för att de ska få utvecklas. Min dröm är att det ska lysa i fönstren i norr och söder och öster och väster. Så att, ja, sån är jag. Har du rest runt här i Värmland eller några speciella ställen som, det är klart det är olika typer av avtryck på olika ställen, har du några du kan? Ja, det finns ju väldigt många. Jag fick vara med och inviga restaureringen utav Höljesdammarna. Fantastisk upplevelse. Stor kraft. Och när man åker från Karlstad upp mot Sunne och Torsby. Fryken. Fantastiskt vackert. Och det finns så många pärlor. Mot Arvika, Glasskogen, Köla, ladan som i somras jag var på i en konsert som jag aldrig kommer att glömma. Mycket vackert. I Årjäng så har vi Sveriges vackraste travbana. Den har jag fått vara med och inviga storloppet, tror jag, 3 somrar nu. Årjängs stora pris, ja. Ja. Det är ju en riktig klo på sommaren. Ja, det är det. Det samlas på berget, det är ju naturliga läktare runt. Och... Där var jag. Och där hoppas jag också, i bästa fall med egen starthäst, få komma tillbaks kommande somrar. Mm. Sport, du har följt mycket sport här i Värmland också, eller? Vi har ju ett av Sveriges bästa hockeylag som vi hoppas kan vara med och utmana om de här bästa placeringarna. Vi har ett stort rally, vi har mycket bra idrott i Värmland. Jag är motorintresserad och att få tillsammans med prins Carl Philip nu i 6 år vara med på svenska rallyt, det är en upplevelse. Och jag är också hockeyintresserad så jag har besökt Färjestad ganska många gånger. Och travet är mycket engagerad i, jag tycker det är jätteroligt och jag har delägare i egna hästar. Så att det finns väldigt mycket som Värmland har erbjudat på det. Har du några favoritspelare i Färjestad då kanske? Vad sa du? Har du några favoritspelare i Färjestad? Kanske är det lite längre bak. Ja, Håkan Lob skulle jag lyfta. Han har jag lärt känna i hans roll som ledare. Jag har väldigt stor respekt för Håkan och det, dels det sportsliga men också hans ledaregenskaper. Och det är flera som jag har träffat och pratat med. Men vill du fråga om någon så är det Lob. Men när du kommer hem till Dalarna här och då Färjestad närmast här nu då, i alla fall vi tittar geografiskt då, men hjärtat är ju någonstans i något av lagarna i Dalarna förstås, så blir det ju. Ja, jag är Leksing. I år går det bra för nu kan jag hålla på både Färjestad och Leksand. De spelar ju i olika divisioner. Men nästa år,
när Leksand får ordning på sitt lag och går upp i högsta divisionen, då blir det ett svårare att ta ställning. För jag hoppas och tror att vi har både Färjestad och Leksand på högsta division nästa år. Jag hörde någon gång, jag tror det var Mats Lustin, gammal spelare här, han tränar Mora nu, är från Mora, att när man kommer från Mora och åkte genom Leksand, då skulle man hålla för näsan. Det är viktigt med sporten i Dalarna också. Det är mycket viktigt, och det är framförallt ishockeyn. Ser man lite historiskt så var det också bandyn, och det är ju lite tillbaks igen nu då i Falu BS. Det är Bempa. Var en som han var här också, han var med och startade storhetstiden, men du har sett på mycket, du har följt mycket av sporten här under åren. Ja, det har jag. Rallyt framförallt kanske, och travet då. Ja, och hockey. Så att, det tycker jag är väldigt spännande, och tillsammans med kulturevenemangen så ger ju det attraktion. Och där har också börjat hänt lite innan på kultursidan i Värmland. Ja. Det är det, och det är mycket nytänk, och det är ju så positivt. Västanå teater är ju ett fantastiskt exempel på där duktiga ledare har tagit marknadsandelar med ett utbud som verkligen går hem. Och operan detsamma, med Lerin museet som dragplåster, och Värmlands museum. Det finns många. Så det är häftigt. Och det har jag varit njutare och konsumerare utav. Mm. Några veckor här, då är du inte landshövding längre. Vad kommer du fortsätta med sen då? Jag ska flytta hem till Falun. Och jag har ett djupt samhällsengagemang. Jag kommer att fortsätta att jobba för att förändra, förbättra för mina medmänniskor, och kanske ta något styrelseuppdrag, gärna på ideell basis. Du kan välja hur mycket du ska göra då, lite grann. Nu har det varit full fart hela tiden. Nu har det varit fylld kalender, 7 dagar i veckan, tillgänglig nästan dygnet runt. Och jag vill dra ner lite på tempot. Men var det här uppdraget som du hade tänkt eller börja, eller har varit mer eller? Jag tycker nog att det var ungefär som jag har tänkt mig. Och sen är vi lite olika. Jag är en ganska ambitiös ledare. Och det betyder att gärna lite till. Och därför har jag lagt ner all min kraft. Och med den erfarenhet som jag har. Både ifrån 10 år som chef vid Falu lasarett på 80-talet. Till heltidskommunpolitiker i Falun, till 14 år i riksdagen. Jag har tagit med mig de här erfarenheterna och gett allt vad jag har att ge. Och jag vill dra ner på tempot, ta några uppdrag, få mer tid för familjen. Hustru, 3 barn med sina respektive familjer. Jag har 6 barnbarn. Det är kryddan i mitt liv just nu. Du går ju av efter 6 år här nu då, men om du ser på framtiden för Värmland, vad är de viktigaste bitarna för att det ska gå så bra som möjligt för Värmland? Ja, att vi samverkar, kraftsamlar, enar länet och drar åt ett håll och pekar på vilka möjligheter som vi har. I form utav näringslivet, i form utav att utveckla besöksnäringen, att ännu mera dra nytta utav närheten till Norge. Och för att lyckas med det så krävs det bättre infrastruktur, vägar, järnvägar, att det blir rejäla satsningar, att vi satsar på utbildning och att vi matchar bättre så att de som står en bit utanför arbetsmarknaden också får möjligheter att komma in och vara med och bidra efter sin förmåga. Men det dagsaktuella bekymret, det är att få fram arbetskraft. Och det måste få en lösning.
så att vi kan hålla i högkonjunkturen så länge som det på något vis går. Och gärna ladda i ladorna och förbereda när det kommer en sämre konjunktur. För det kommer också att komma. Mm. Kenneth Johansson, landshövding Värmland, här åtminstone någon vecka till. Stort tack för att du tog dig tid. Tack ska du ha. Tack. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.